tiden år 1925. Hon gick där ut med vägen så rakryggad bestämd. Han frågade om namnet, sen gick det som det går. Ja, båda blev de fäste folk i mer än 50 år. Och ingen hjälp av kärn hon fick, han blev liksom lite svår. För det är ingen idé idag, idag. Det är ingen idé idag. Det var ord som hon hörde från gruppen sin. Det var ord som han alltid sa. Det är ingen idé idag, idag. Det är ingen idé idag. Det kan lika så gärna vara ett tag. Det kan vänta till nästa dag. På livets onda ting ibland. Hon tycker orättvisan tar allt mer överhand. Så börjar en predikan om jobb och resultat. Snart orkar inte jobben mer att höra hennes tjat. Om det är att han är fet och lat, nu finns det ett surrogat. För det som han alltid sa. Det är ingen idé idag, idag. Det är ingen idé idag. Det kan lika så gärna vara ett tag. Det kan vänta till nästa dag. Han tänkte na förgifta med lite arsenik. Så blandade han i kaffet små extra styrkedropp. Men hur det nu begav sig så drack på en annan kopp. Nog blev det en begravning allt, men tyvärr med gubbens kropp. Från gruppen sin, det var ord som han alltid sa. Det är ingen idé idag, idag. Det är ingen idé idag. Nu är kärringar fri som fågeln i skyn, men det pratas i hela byn. Ja, nu är kärringar fri som fågeln i skyn, men det pratas i hela byn.